Utvisning. Det ser inte bra ut. Frågan är med Hallin. Huvuden utvisad. Ja. Det är en armbåge upp mot huvudet. Och nu är det konferens nere bland domarna. Frågan vad det blir för bedömning här på huvuden. Ja, det blir game misconduct för huvuden. Efter att huvuddomarna samtalat med linjemännen så bestämmer sig för att det blir game misconduct. Och Hallin mår inte bra. Det ser inte bra ut. Riktigt tråkigt. Och det har varit flera situationer här under den senaste tiden med tacklingar mot huvudet. Och där kan säkerligen bli som så att huvuden kommer bli avstängd. Fem minuter game misconduct. Sen tittar ju domarna på den här sekvensen efter matchen för att göra en bedömning om man ska uppgradera det. Och förmodligen kommer det gå till disciplinnämnden.